12 i röd och 12-13 i gul. Beräkna står här. Så ska vi tänka på A först. Vi har 5 adderar med negativ 3. De är olika. Är 2. Negativ 2 ska det vara. Så. 5 adderar med negativ 2. De är olika. Så blir det så här. 5 subtraherar med 2. Så får vi 3. Ska vi titta på B. 9 adderar med negativ 5. De är inte lika. Så blir det 9 subtraherar med 5 istället. Så får jag 4. Titta på C. Negativ 5 adderar med negativ 7. Som ni ser, negativ 5 har ingenting att göra med de två tecken. Så, men de har två tecken, de ska bli minustecken. Så blir det 7. Så har vi negativ 12. Och sen vi ska ta D. Hoppas att ni blir inte störda. Det pratar för mycket där ute. Negativ 6 adderar med negativ 2. Så har vi negativ 6. Och den, de är olika. Så har vi negativ 2. Så har vi negativ 8.